Men Jonas, kan du berätta om bakgrunden? Varför byggdes banan om? Nej, men vi hade ju ett behov av att höja kvaliteten på spelytorna helt enkelt. Sen hade vi ju andra problem runt omkring. Vi hade problem med avrinningar, vi hade problem med att smältvatten tog sig in på grinorna. Och vi hade även kvaliteten på bunkrarna var ingen vidare. Så att det slutade i att det enda vettiga var att ta ett helhetsingrepp och ta liksom grinområde och göra det i ett svep för att skapa bättre förutsättningar och över tid. Vad är det vi ska få titta på nu för någonting då? Ge våra medlemmar ett helhetsintryck över vad vi har åstadkommit under det senaste halvåret på banan. Och också få en liten reflektion och återblick i hur Ville har upplevt banan bakåt i tiden och hur Djursholms golfklubb har spelats tidigare och hur man skulle behöva ändra sin spelstrategi för att kunna bemöta banan idag. För den ser helt annorlunda ut än vad den gjorde tidigare. Och det berättar ju också Kasper som är arkitekt hur banan såg ut tidigare och vad han har tänkt på och vad han har velat förändra. Förut, om du långt slår, där var det ju så att om du slår förbi björkarna på vänstra sidan, men där hade du ju hur mycket, där var det flygplats. Du kunde liksom... Det var en bred autobahn. Ja. Nu är det ju en helt annan definition på vad du ska göra. Ja. Dels att björkarna faktiskt har kommit upp, stora. Ja. Och sen också den där bunkern som berättar lite grann hur hålet faktiskt, hur fairway svänger. Det gjorde, förut var det bara bränt. Ja, men det är gott, så har den gjort sitt jobb. Ja, men den skapar tydlighet. Ja, det är gott. Ja. Det var lite kombinationen av både dammen och den nya fairwaybunkern. Vi liksom fick precisera driven för de landslående. Ja, men du har ändå en rak vy hela vägen upp till green. Ja. Och i alla fall greenbunkern. Ja, man möts ju en bunker där. Det är ju... Så tanken är ju lite att vi skulle pröva att få fokuserat spelet ut på höger sidan. Så man liksom kommer in på längdrättning i grinen. Ja. Och att det i alla fall inte skulle vara intressant att komma in från det hållet. Nej, det kommer det inte vara. Och så har vi ju gjort den väldigt liten. Så det mest naturliga vill ju vara att spela in kort och så få ett uphill putt. Jag tror inte den kommer till att vara i spel för så många spelare. Jag tror mer det blir avrinningsytorna som tar in bollarna. Ja, så om flaggan står där, då skulle jag försöka pitch and run, eller bumpa in den i backen. Ja. Att lyfta den finns nästan inte, speciellt nu har jag ju medvind också. Ja, medvind är det. Där är det lågligt. Ska jag upp dit så kommer jag lyfta bollen. Okej. Okay. Eftersom pitchen här är ju vänster. Ja. Så studsar bollen så kommer den förmodligen dra vänster och då är det ju faktiskt avrinning hela vägen där. Så här skulle jag lyfta den. Men okay. Där finns det bara studs i mitt alltså, huvud. Jag är jättedålig på wedges, så jag skulle ju få det på det. Det kan man också göra. Texas wedgen. Placerar tees och utmaningarna på banan lite efter vilka spelare vi tänker spela från de teerna. Det är inte helt tillfälligt. Och detsamma med avstanden ut till bunkrarna och sånt. Dem justerar vi också typiskt in efter vilka spelare och vilka tee de spelar ifrån. Nice. Bunkerkomplexen har du inte lagt bara för torspelare eller duktiga spelare utan det är hela tiden att försöka ha alla i åtanke. Ja, alltså faktiskt så prövar jag ju ofta att lägga fairwaybunkrarna så att medelsgolfarna inte alltid når fram till dem på driving. För en järnåtta? Ja, jag tänker det är fint. Min filosofi är lite att bunkrar de ska ha en betydning. Så om du hamnar i en bunker så ska det också ha en effekt. Så om du som elitspelare tänker en bunker, det är ingen problem, för jag tar bara min järn 2.
efter green eller sånt. Där hade den ingen effekt. Ja, det är perfekt. Men du, nu ligger ju idag, med tanke på var den här flaggan står, långt bak höger. Ja. Så det här är ju inte det optimala stället att slå ifrån. Nej. Egentligen ska man ju ligga där Johanna ligger, ja, långt fram till vänster. Om precis. Man har... Du får mycket bättre ingång på greenen om du ligger på vänstra sidan här. Och vi har dragit ut fairway långt ut till vänster, så det är möjligt att hitta en bra ingång på greenen. Snyggt. Nice. Vi byggde ju om hela komplexet kring grinen här. Det är ju samma grin som var ursprungligt där vi gick i böjet. Men vi har liksom vänt runt på det, så nu känns det nästan som en push-up grin. Hvorfor der lå det i sådan en svacker. Och så har vi lagt bunker runt. Så det är en relativt mycket bunker. Men vi har gjort sådan att det finns en öppning, speciellt från det framåt tiden, att man liksom, att det går och kom in utan att skulle carry en bunker. Och det är ju en fullständig transformering vi har uppnått här. Ja, men personligen kan jag ju tycka att det är ganska snyggt med den här plywoodkanten egentligen. Men... Ja, men alltså det enda problemet jag ser det är om det är någon som liksom drar en boll där. Drar en boll in, ja. Så kommer den ju tillbaka. Tandskydd var det någon medlem som frågade om de skulle skaffa och lägga i bagen. Och det är total face mask. Ja, kanske det. Ja, kanske det. Och tänker du att du ska ta bort kanten? Ja, men vi får ju känna här lite nu under liksom och smygkolla. Jag tänkte jag skulle plocka några järn på några ställen bara för att kunna liksom... se ner hur rötterna har jobbat ner med det. På många ställen är det... Mm, så att, nu har jag ingen boll på mig, men du är alltså... Du kan ju märka att den är så när liksom en boll som slår i här, allting kommer att rulla ner i botten och slås från ett plant läge. Liksom. Men det är ju här, det här är ju faktiskt ett av de här små designtricks som jag liker att använda. Det är att man sätter bunkerna lite kort och grin, men när man står och ska slå in så ser det ut som att bunkern ligger helt nära green. Ja. Men när man så kommer över bunkern så ser man ju att det faktiskt är en 6-8 meter med utrymme bak bunkern. Ja, men det är ju ett helt ändrat hål. Vi har fått definierat landningsytan på en fronti med två fairway bunkrar som lyser upp. När man står på tee, förut var det en plan mark på höger sidan och i princip hade man hur mycket plats som helst när man slog driven. Nu har vi fått definierat hålet, bunkrarna hjälper med att peka in var grinen ligger framåt. Och det ska bli roligt att se hur nära bunkrarna du vågar gå. Ja, det är perfekt. Du smalare här än där bak så. Okej. Okay. Mm. Ja, men nu ser vi ju att vi har lagt in två bunkrar. Dels för att markera var ingången är till green, men också för att få bollarna att stanna innan de liksom hamnar in och mot skogen på vänster sida. Snälla bunkrar kan man säga. I princip så skulle de gärna göra så att bollarna inte försvinner ut i skogen på vänster sidan som vi hade lite problem med förut. Ja. Så har vi ju sprängt bort en 300 kubik på höger sidan så vi nu har lite mer utrymme där. Och vi har faktiskt byggt ut grinen lite på framkanten så att vi har gjort det med en false front. Ja. Så den lyter väldigt bratt på framkanten grinen, men det är så att man känner mer av grinen när man står här ute i fairway och ska spela in. Support.
Hur skulle vi säga att medelgolfaren skulle spela? Ja, men tanken från 10 är ju att medelspelaren de kommer att ligga kort och färre i bankarna på första slaget. Och på andra slaget där spelar de över kullen och fram för green och så har de ett kort slag upp mot en green som har gjort mycket större. Vi har också gjort en avrinning på vänstra sidan av greenen, ja. Så när de ombollarna trillar igenom i greenen så blir de fanget upp där. Där blev gjort mycket mer plats runt greenen än det var förut. Och det är bara de två bunkrarna man ser. Förut hade vi också en blind bunker bak greenen. Det finns inte längre. The Dark Ages här på Djursholms GK, där det fanns allt vänster och höger. Ja. Vi gör det ju inte längre och det är vi som står lite snett väldigt tacksamma för. Så det kan man ju... Och nu finns det bara tre bunkrar på driven. Ja, och de är väldigt stiliga. Undrar vem som har ritat dem? Ja, jag vet inte. Ja, men den är inbounds. Den är faktiskt inte ute på tennisområdet. Nice. Bra drive. Med den här känslan från 10 att man gärna vill spela mycket mer vänster än man bör göra. Men utmaningen var lite att få den att vara synlig. Men vi har lyckats att få hela toppen av bunkern synlig från 10. Ja, jag tycker att vi har hållit kvar två bunkrar, en på varje sida som var förut också. Och vi har tagit bort den bakre bunkern bort. Och gjort ett ganska trevligt avrinningsområde bakom grön som kommer fånga upp bollarna lite. Ja. Nice. Ja, nu har jag som jag ofta gör tryckt ut den lite för långt höger. Ja. Men å andra sidan numera så vill man ju undvika bunkern till vänster. Så att det kan det vara en hel del som kommer här ner längs högerkanten. Och då får man ju eken i vägen. Så här blir det ju till att spela lite klokt. Jag kommer spela strax höger om vänstra greenbunkern. Men tanken var ju, alltså vi har hållit kvar den gamla green. Så det enda vi har gjort det är att bygga om omgivningarna. Förut så låg det en bunker här bak greenen med en stor kulle bak. Och det dölde hela greenen från klubbhusets väldigt aktiva terrass och restaurang. Så det är ju lite synd att man sitter på terrassen och i restaurangen och man kan inte se vad det händer på greenen. Och man vill ju gärna hålla koll på om den där birdie putt blir sänkt eller om det får en tre putt. Så det är ju lite roligt att man nu från terrassen kan hålla koll på vad det händer på arten där. Vi har ju lagt ner liksom ganska mycket pengar här nu och investerat och fått liksom helt nya ytor. Och då är det ju viktigt att liksom vårda dem, hålla efter, respektera hänvisningsskyltar, avspärrningar, hur vi går runt greenarna, laga nedslagsmärke för att vi inte ska få in bitkrö för snabbt. Men det viktiga här nu är att när man går ner, att man inte vänder upp rötterna utan ska se, sen kommer solen. Vi trycker alltså in märket. 3-4 gånger runt så här så har i princip hela märket försvunnit. Har du något tips, Kaspar? Nej, det viktiga är att vi inte får öppna jorden upp och rötterna upp så att det kan komma ogräs i grengräset. Så väldigt viktigt att vi lagar pitchmärkarna framåt. Tryck egentligen tummen in mot mitten. Men spelmässigt, jag tror det känns rätt och jag tror vi har hittat rätt med längden.